Problemet är att vi har ett tankesätt som dominerar regeringar och ekonomer. Det är samma sätt vi har idag med hela den här veckan och förra veckan. Den svenska regeringen kom med panikåtgärder. Förra veckan vi hade 50 miljarder kronor nya garantier till bankerna. Det löste ingenting. Igår centralbanken i Sverige sänkte räntan med 1%. Och det är en centralbank som är väldigt försiktig faktiskt jämfört med andra att sänka räntorna. Men det är fortfarande man säger idag att det kommer inte leda någonstans. Problemet är att om man inte inser djupet av problemet och så gör det som LaRouche säger, gå in till bank- och finanssystemet och konkurssanera. Det har gått konkurs, det är bankrutt. Vad vi inte kan tillåta att gå bankrutt är nationer och deras produktiva potential. Och därför vi måste ha ett helt nytt sätt att tänka. Och samtidigt vi måste faktiskt utreda hela den här. Vad vi har sett hända i de senaste åren, pyramidspel över pyramidspel, men även den här räddningspaketen har vi det på ett sätt och vis vad regeringen har gjort är nästan kriminell, men vad banker och finansbolag har gjort är verkligen kriminell. Så man ska gå in i varenda bank och varenda finansinstitution och säga okej, ut med böckerna, låt oss titta vad ni har gjort. Vad har ni gjort med alla pengar ni fick? Folk i Sverige fick en påminnelse den här veckan i form av det här orangea kuvertet kommer att döpas om till det röda kuvertet. Och det är pensionspengarna för befolkningen och det är också ett till svindleri. Vi har haft ett bedrägeri här i Sverige i 80 och speciellt i 90-talet när man avreglerade hela, inte bara finanssystemet men också pensionssystemet. Att man kom in med det som bara lyckades i Pinochets diktatur i Chile. Men i Sverige man använde inte dödstrupper och andra för att få folk. Göran Persson gjorde det på sitt skrivbord med en pennsträck. Och då en hel del pensionspengar gick till hedgefonder och andra och spekulerar. 27 miljarder kronor går varje år till den här typen av spekulation. Och alla som har fått det här röda kuvertet, orangea kuvertet den här veckan ser de här röda siffrorna. Minus 36 minst har man fått sänkt värde av sin premiepension. Det är bedrägeri. Och jag vet inte hur länge den svenska befolkningen kommer att tolerera det här. Det och massa andra saker man har gjort även med privata pengar, privata sparpengar. Så det här måste utredas. Det är ren kriminalitet. För vad det gör inte bara att pengar försvinner, men det gör också att man kastar massa kapital i ett svart hål, men samtidigt man ser framför sina ögon att industrier försvinner, arbetslösheten ökar, kommuner har inte råd längre med sina offentliga utgifter. Och det måste vändas på något sätt. Inte bara i Sverige men i hela världen.